Jag såg honom precis lika tydligt som jag ser dig nu. Du sitter som i kontorstolen. Så är det nu? Det där var något annat. Hör du mörkt det va? Men någon med oss här, kan du säga... Oj. Den dog. Den tvärdog. Den tvärdog. I avsnitt har vi även två gäster med oss. Vi har Caroline och Micke från avsnitt 2. Hur känns det att ska vara med idag? Spännande. Man är lika taggad som alltid. Ja. Kul att vara tillbaka. Vi ska börja med att ta en intervju med Niklas som jobbar på företaget. Och sen så kör vi igång med utredningen. Hej, Niklas heter jag. Och jag har jobbat på det här företaget i minst 15 år. Och en kväll då jag var här och jobbade ensam. Jag kommer inte ihåg vad klockan var, men det var ganska sent. Det var nog säkert efter 8 på kvällen. Står jag inne på mitt kontor och packar ihop lite grejer som ska med mig dagen efter. Och när jag vänder mig om så kommer en man gåendes i korridoren och jag ser honom så tydligt. Jag hade plockat ihop min väska som stod här. Och då vände jag mig om precis och då ser han stå precis där du står och filmar nu. Jag såg honom precis lika tydligt som jag ser dig nu. Och det var då jag såg att han gick. Han var precis på väg förbi mig. Han tittade inte på mig. Men jag tittade ju på honom och så såg jag att hålet var alldeles blött. Och jag tänkte då, det här måste vara en gammal sjöman. Han kanske var i 45-50 års åldern. Eller kanske lite yngre. Håret var nästan svart och blött. Sådär. Och sen då han gick förbi mig så gick han rätt genom väggen. Och om man nu ska prata om det här med en känsla så kan det vara den här delen av byggnaden. Som är, vad ska jag säga, det ligger något i luften. Jag kan inte svara på vad. Här var det jättestarkt. Känner ni elcentralen? Den känner elcentralen. Ja, men vart är elcentralen? Här. Ja, det är så långt. Precis, vi måste vara ganska nära för att du ska känna. Den här den känner av. Den där. Okej. Då vet vi det. Ja, det där var märkligt. Det är som ett fast. Det måste nog vara... Det måste nog vara någonting. Till den blåa lampan igen. Eller framför speldosan. Det går bra, det är bara att komma fram. Synd att vi inte fick med den där första. Det är klassiskt. Nej, det är klassiker. Alltså, det var ju just... Vi hann ju bara sätta ner den och gå liksom. 5-6 meter. Precis. Börjar lysa. Kom nu och visa det för mig igen. Nej. Var det nej? Mm. Ja. Men
någon med oss här? Kan du säga... Oj. Den dog. Den tvärdog. Den tvärdog. Men gud. Vad? Den är fulladdad. Hur startar man om den? Men gud, vad är det som händer? Nu har allting dött. Visa upp den här. Är kameran igång igen? Nu är kameran igång. Tror jag. Båda batterier. Du ser det. Det är jättekraftigt och sen så la det bara av. Ja. Allt funkade utan problem. Men alltså... Gud, det var ju mycket röster. Jättemycket röster. Ja. På kort tid också. På kort tid och båda de här smaljade och pam pam. Och sen hörde man ju liksom... Va? Va? Vi sa ju, kan du gå här? Nej. Och sen... Inget där borta. Men det räcker med att jag kommer hit någonstans. Då börjar man känna av. Här känner man. Hela vägen. Hela vägen, ja, hela vägen. För de här gick ju igång. Först den här, sen den där och sen den här igen. Ja, det känns som att han är nere. Det är som en tyngd i luften. Så var ett jättehögt nej och sen en mans röst. Och sen... Blinkar förbi. Det blinkar för att du statiska skåda. Ja. Men om det blinkar sen när du är borta från den dagen. Ja. Jo, men att den säger just också nej. Typ, kan du komma och gå i korridoren? Nej, och så... Ja, så tvärdörren. Nej. Puff. Va? Nu laddar du två batterier på, vadå? 20 sekunder. Ja. Det är, jag har aldrig varit med om något liknande. Nej. Alltså, det... Nej, alltså vi satt ju, ja men hemma hos oss satt vi ju, ja men det var ju flera timmar alltså. Ja. På ett batteri. Ett batteri, ja. Jag drog två. Kanske jag ska glida in hit. Är det någon som är med oss här som var med? Är det någon som är med oss här? Vad gör du? Alltså ibland, inte alltid, absolut. Ibland har det varit helt knäpptyst. Men ibland, jag måste om lät det mycket. Där, eller? Mm. Då, ja. Men och sen kaos. Varför är det kaos? Det där har jag aldrig Nej. Hört. Nej, så där har jag aldrig. Inte när vi har det med i alla fall. Nej, inte vi heller. Vi har aldrig hört det så. Men varför är det kaos då? Vill du prata med oss ett tag? Nej. Vill du att vi går härifrån? Jag måste faktiskt säga att det här är bland de renaste rösterna jag har haft i alla fall. Så här. Alltså, jo, det... väldigt tydligt. Ja. Och samma röst. Fem lät det som han sa. Är ni fem stycken som är här? Så han åtta eller så? Det lät nästan som åtta, sa du? Åtta eller sju. Jag vet inte. Kan ha sagt god dag också. Det var svårt att höra. Ja, men det är ju...
kanske lättare för Samir att höra sen. Ja, precis. Men det är kul om man kan tyda här, för då kan man ju ställa följdfrågor. Gott. Vad tyder du så gott? Är det du som har gått här framför Niklas? Är det du? Vi sa säg. Säg. Vad vill du att vi ska säga? Är det du som har gått här? Jag förstod inte vad du sa, men är det du som har gått framför mig här inne tidigare? När, var det med? Det blir väldigt... Det är som tyst ett tag, sen blir det jätterörigt. Nej, jag bara tänkte om det är han som har gått, som har långt hår och mustasch. Och i så fall, vilket århundrade kommer ifrån? Fortsätt. Nej, jag tänker på... Du som var långhårig. Fan vilken rysning. Det är tydligast jag någonsin hört. Ja. Alltså jag går ut på benen. Ja, men jag fick rysningar i hela armarna och håret då. Fortsätt prata. Fråga mig. Nej, jag tänker bara då du gick här så vill jag veta vilket århundrade du kommer ifrån. För du ser ut som en sjöman. Det är ju gammal sjöbotten. Jo. Är du svensk? Nu är det tyst. Förstås, det blir helt tyst. Vad sa du nu? Fråga om han har dött här. Och lätt. Jag förstår inte. Har du dött här? Gammel. Men det känns som att det är, man har hört flera olika röster. Det är flera. Det är inte bara samma, ja, det måste vara många. Mannen låter ju samma hela tiden och sen är det någon kvinnlig röst också. Ja. Men jag tycker jag har hört två män i alla fall. Är det någon som kan vissla? Jo. Få höra då. Kan du vissla? It's
låter som en yngre röst än ena. Precis. Kan du vissla så här? Vill berätta för oss då. Eftersom de, vi hör dem. Vad heter du? Vill du berätta ditt namn? Jag vill inte visa dig då. Det lät som att det säger bö. Då tyckte jag den nä. Jag tyckte också att det var nä. Kommer. Nej, det lät som kommer. Kommer? Kom här. Kom här. Men det är svårt att höra. Vart ska vi gå? Om du går längs korridoren så ser vi vilket håll du vill gå åt. Om du går längs lamporna så ser vi vart du är. Sa den varför? Nej, det hör inte. Varför eller efter? Hörde du att det lät? Nej, jag kan inte säga vad det var. Jag tänker bara på, jag stod i kontoret här för några år sedan. Och så var det en av er som visade sig för mig och gick här förbi. Varför visade du dig för mig? Vad ville du då? Jag har jobbat här i många år, 15-20 år. Är du här med oss nu? Kan du röra vid någon av de här instrumenten? Så kan vi säga att du är här. De blåa lampan, eller de röda, eller de gröna. Om du bara står nära någon av de här så kommer vi se att du är här. Eller att ni är här. Eller vad tycker ni? Ja. Något sånt. Ja, men ta den i mitten då. Den blå. Ta den blå här. Blåa lampan du har varit vid förut. Säkert han. Om du går samma väg som du brukar gå längs den här korridoren. Ja, precis. Jo. Du kommer att promenera här igen. Jag ställer mig här. Ja, men då får du sova då. Är det någon annan som vill prata? Vad heter du då? Det är svårt att veta vad man ska fråga, men... Lyssna! Lyssna! Det där har du aldrig hört.
som att två som pratar med varandra. Lyssna. Ja. Kan du inte prata lite mer så på höra? Du har ju säkert någonting du vill fråga mig om. Eftersom ni har visat det för mig och jag känner ju energin av er. Så direkt han frågar någonting. Ja, de känner ju mig. Ja, de känner ju dig. Ja, men de måste ju känna mig. Jag har ju suttit här och pratat i så många år. I telefon. I telefon. Jag pratar ju alltid jättemycket så. Men du har ju inte varit här på ett tag så. Eller hur? Jag kanske har sagt nej. Det där är som en ringklocka, typ en dörr. En dörrringklocka eller? Ja. Mm. Nej, inte en telefon, det är som något mekaniskt. Ja, men en sån här klocka, du vet, sån här som går. Ja, men typ. Hängande, så lätt. Ja. Är det en skeppsklocka ni har? Brr. Skeppsklocka. Är det en sån här? Ding! Mm. Mm. Är det en skeppsklocka ni har? Ombord. Så han Polen. Jättesvårt att höra. När vi kom. När vi kom, sa han. Ja, när vi kom. När vi kom. Jag fick en visning igen. Åh, är det någonting ni vill berätta för mig? Eller för oss? Det där var något annat. Hörde du hur mörkt det var? Hörde du vad det där var? What's your name? Söker oss här in och det ser ut som det. Som nu till exempel, om Micke ska vara den som påverkar, då hade ni ju spelat nu fortfarande. Ja. Har du gått ut eller står du kvar här inne? Ja. Hoppa lite längre dit så att det är... Det var ju mycket mer aktivitet här. Kan du gå bort från speldosan? Kan du backa bak?
mer och mer. Kan du backa från speldosan helt och hållet? Så den blir tyst. Tack. Kan du ställa dig nu framför speldosan så att den börjar spela jättemycket så där igen? Tack så mycket. Jag verkar inte känna någon här. Men då måste jag träffa mig här tidigare. Känner du igen någon här inne? Som att det säger tyst när du säger någonting. Igen, tycker jag. Du ska lyssna på det. Det är inte någonting med sjöfolk och kvinnor. Ja. Men det, vi var väl inte jättehöga i rang? Nej. Ja, det var på vikingarnas tid. Ja, det var han. Ja. Kanske sitter och lyssnar bara. Ja, nu är speldosen tyst. Här. Sitter du med oss här vid bordet? Kan du gå fram till speldosen? Tack. Nu är det så att den har fattat hur den funkar. Den bara. Ja. Du kommunicerar via speldosan till oss. Är du en man? Kan du ställa dig framför speldosan här igen så den börjar spela? Då vet du att du är här. Är du kvar här inne med oss? Ställ dig framför speldosan i så fall så den börjar spela. Tack. Vill du berätta ditt namn för oss? Igen den där rösten. Den är obehaglig den där rösten. Ja, och sen är det så... Den är så jävla mörk. Mm. Men den det var ju då batterierna försvann tidigare. Ja, det var den där. Jo, det var det. Ja, det var den. Det känns som att det är så mycket... kraftig. Kraftig, ja. Det är någonting bredvid mig nu. Ja. Här? Ja. Andra sidan. Andra sidan. Här. Där. Mm. Ja. Var det där uppe för någonting? Nej, det är bara att den registrerar. Det är någonting litet. Litet. Mm. Barn. Den här höjden? Lägre. Lite lägre. Lägre? Där är huvudet. Där är huvudet. Du ser, det finns ingenting här alltså. Nej. Den står och typ känner på ditt knä. Håller dig i benet. Den håller dig i benet. Och ni filmar som mig också, som alltså tittarna ser. Man ser det ju klart och tydligt på. Även på skärmen här, att det inte är någonting bredvid dig. Det är ju bara en vit vägg. Ja. Då provar jag gå härifrån, se om du har stannat kvar. Ja. Ja, jajamän. Nu vinkar. Så filmar jag upp. Filmar jag upp, där är ingenting. Mm. Vart tog du vägen så här? Det där stämmer ju också bra in på där speldosan spelade. Mm. För speldosan var ju riktad ditåt. Syns den där figuren nu? Ja, absolut. Ja, men där kom den. Plutten lilla. Då var vi där. Plutten. Nu är det ingenting här. Ser du det kom. Ska jag vrida runt den? Nej, det blir jättebra så här. Kan ni släcka konferensrummet? Absolut. Där var det någonting va?
Ska vi fortsätta gå här? Absolut. Var är du, lille vän? Du var ju här inne på det här kontoret där jag... Där. Här. Du sitter som i kontorstolen. Mm. Jag sitter i kontorstolen. Ser du det? För en ny spegelvärld, skärmen. Men gud. Nej. Han står på kontorsbordet nu. Som busar lite i den, men sen försvann han. Ja. Har ni sett något sånt här förut? Ja, inte att den sitter i en kontorstol. Nej, det har vi inte sett. Nej. För det är här jag var precis i det här. Då jag, vad heter det? Träffar på farbror. Ja. Det står det som framför. Så den sitter lite lutad mot bordet typ. Ja, precis. Du sitter ju på bordet här. Ska vi se här inne där du är här. Det är någonting här. Här är ingenting. Jo, där är en. Så den är vid bordet. Ja. Jag försvann det. Vi går tillbaks. Ja. Där, nu står han där. Ja. Nu är två stycken. Det är en som sitter, det måste ju vara barn det här. Ja. Det är en som sitter på hyllan där uppe som... Jag har ju förklarat mig det här. Det är Jack och Natti. Ja. Ja, förklarar vi det där. Nu pratar, ser du, nu sträcker han ut någonting där. Ja, så den sträcker sig mot den där. Ja. Vad gör ni för någonting? Mm. Här är ingenting. Här inne är ingenting. Och fortsätter vi, går här för snabbt. Nej, det blir jättebra. Se, han sitter i stolen där. Bredvid Tord, där han satt. Ja. Inte den. Ja, nu försvann det. Nu är det borta. Som att de följde med oss. Ja, de hänger med. Mm. Det var ganska intressant att få vara med om det här. Jag har ju aldrig tänkt på det, att man ska kunna se det på det här viset. Och särskilt om man kan se... Vi har ju nu sett, vad är det, fyra vi har sett? Eller tre eller fyra. Varav en tror vi är barn, kanske två. Alltså små människor. Sen kan det ju vara småväxta människor. Som vi har sett via, vad heter den där skannern? SLS-kamera heter det. SLS-kamera, ja. Och alltså, jag är imponerad över att det finns sån här utrustning där man kan... se saker och ting i en annan dimension, om jag uttrycker mig så. Det har jag aldrig varit med om förut. Och personen som jag har sett här har vi ju... Jag kan inte svara, alltså det är jättesvårt för mig att svara om jag är övertygad om att det här stämmer. Men det är väldigt stora delar som vad ska jag säga, faller på plats egentligen med tanke på den aktivitet som är här. Ja, efter den här utredningen så kan vi säga att vi har sett flera olika typer av energier som har mappats upp. Vi har fått fram en hel del kommunikation och även en del verktyg som har reagerat. Ja, vad säger ni? Ja, det var ju suveränt. Alltså röstlådan var ju så tydliga röster. Ja, sådär tydligt har det inte varit tidigare. Nej. Så den där obehagliga mörka rösten. Ja, så jag tyckte att det var som att det kom i sjok. Ja. Sådär. Alltså,
flera sen, samtidigt som ja, liksom. Och sen kunde det bli helt tyst jättelänge. Ja, det var jäkligt synd att vi inte fick, vad heter det, snurrgrejen. Ja, periskopen. Ja, periskopen. Ja. Hade vi fått, det var ju synd att vi inte fick den på kameran. Det var den ville som gå igång när vi hade kameran. Ja, det var ju så där. Ja, nu startar vi och så backar vi bak och så, fan. Ja. Ja. Men den gick ju också, vi hade stoppat upp allting på rad, det ser man väl i klippet också. Och då började den ena som att det kom därifrån och gick mot den andra. Och sen efter ett tag kom den andra igång också. Och det var inte den här mätaren i mitten, men det måste man vara jättenära. Men ja, de andra två, det var ju precis som att man gick förbi och gick vidare. Men här var ju röstlådan den stora vinnaren. Absolut. Alltså att det var klara, tydliga röster. Då skulle det bli intressant att se vad du får fram med lurarna. Ja, jag ser verkligen fram emot det. Ja. Tack så jättemycket för att ni var med idag. Tack för att tusen vi fick vara med. Det här lär nog inte vara sista gången. Vi hoppas att vi får komma tillbaka. Det här är ju en stor favorit. Som man får haka på. Ja. Och utreda. Det här var avsnitt 4 av vår serie Hemsökt. Vi syns på ett tag.